Ja, flugor. Sandåslandet. Ja. Ta fram en favorit, vet jag. Jag har lite hemliga grejer. Ah! Nej, för mig är det första givna valet på Sandåslandet, det är torrflugorna. Ja. Och nummer ett för mig där, det är kraftiga, ordentliga klingkammers. Gula, bruna, gröna. Den här tycker jag är väldigt bra. Det där är ju en snilleflugga. Ja. Helt otroligt alltså. Ja, det får man tacka för. Kommer du ihåg när de kom? Ja, det var någon gång där, 92, 93. Ja, i början på 90-talet. Mm. Ja, den gillar jag. Själv då? Det är min nummer ett. Alltså det var en god vän till mig som sa att jag väljer flugor efter kamrater. Åh fan. Jag brukar ju ha mina kamrater i askarna. Och så därför har jag en av mina kamrater. Det är lite morbid. Ja, det gör det. Men jag kan naturligtvis inte leva utan en Åbosländer. Nej. Åke Bodéns gamla korkflugor. Det här är då med korkvingar. Alltså de ser lite tjocka ut och lite slarviga ut. Men de är otroligt bra och flyter perfekt. Alltså. Och riktigt fiskliga. Och riktigt fiskliga, framförallt för harren. Ja. Den går ju bra i alla vatten där harren finns. Mm. Och den här kan man väl då sätta in under nattsländergruppen. Nattsländer överhuvudtaget. Det är ju inte så otroligt mycket nattsländer här uppe som det till exempel kan vara i Mellansverige ibland. Va? Men de är otroligt viktiga för harrfisket. Ja, väldigt viktigt. Där har ju jag en annan då. Jag gillar ju tunndressade Elkerkeddis. Också då i gult, grönt eller brun kropp och så gärna ett grislig hackel och inte så mycket, mycket bös på dem. En färg som faktiskt är riktigt bra på kropparna, det är orange kropp. Inte lysorange, lite så här dov orange med grislig hackel. Okay. Riktigt, riktigt giftig. Vad imiterar de? Är det nattsländer? Ja, det är nattsländer. Okay. Men visst kan man ta in dem lite under vattenytan också, va? Nej, inte Elker väl. Men det är väl, de stripar lite, va? Det är väl mer streaking caddis det. Ja, just det. Sådana där. Ja. Jo, det kan ju vara riktigt effektivt på öringen. Men på Sandåsland är Elker caddis. Det var ju den som min son fick den där stora öringen en gång i tiden. Jajamän. Ja. Det var tiden. Sen om vi hoppar tillbaka till det små grejer då, så är det ju så här att i början på... Folk frågar ju ofta det här med vad man ska ta för flugor med till fjällen, va? Mm. Och är man då den där första 10 dagarna i juli, det händer ju oftast allt, va? Knotten kläcks, de dagsländer och nattsländer kommer, harkrankarna kan komma. Allt kan komma på en gång i stort sett, va? Men knotten är ju definitivt en sån där, ja, du vet ju själv hur det kan se ut här uppe på Sandåslandet, det här med liksom att det kan, från en dag till en annan så kan det komma miljarder knott överallt. Mm. Alltså allting bara exploderar. Och det är klart, då äter ju fisken knott. Mm. Och därför tycker jag då att knottimitation från Tjånajokk, och det borde väl du veta bättre än någon annan. Det här är en alldeles utmärkt knottimitation. Den är ju alltså större än en vanlig knott. Absolut. Absolut. För det är ju ingen vits att knyta en sån liten fluga där det är kryllar av dem överallt. Nej. Utan man gör lite större. Och det är ju faktiskt upphovsmannen. Storlek 16. Ja, storlek 16. Men det måste finnas med. Man går inte till fjäll så fiskar utan knottimitationen. Exakt. Då tänker jag kontra där, Gunnar. Ja. Då går jag ner under ytan. Ja. Jag åker inte till fjälls utan två saker. Vi börjar väl nära ytan. Och då är det ju flymfe. Som kan imitera förmodligen både nattsländerpupper, dagsländernymfer som är på väg upp och kläcka. Och som man fiskar precis i ytfilmen. Och det är ju... De är ju riktigt, riktigt fiskliga. Mm. Framförallt på harren. Men även på röding och öring kan de ju vara riktigt vassa. Jag minns ju, men man har ju inte snackat om flymfe i alla tider. Det kom ju för ett antal år sedan. Nej. De har varit väldigt populära. Mm. Och idag är det inte så... Jag använder ju flymfe själv, men för mig blir det då att... Det kan ju vara en liten lurvigare fluga som sjunker lite. Mm. Är det flymfe? Ja, det är ju egentligen en mjukkacklad fluga som du fiskar oftast nära ytan. Men faktum är att jag brukar ibland använda den även som dropper. Alltså andra fluga när jag fiskar nymfonappindikator bakom en tung guldskalle. Där den får få virvla runt. Okay. De rör sig ju så fint med det här mjuka hacklet i vattnet. Ja, ja.
Ja, nu bollar vi fram och tillbaka. Sen tycker jag faktiskt så här att vi pratar om knott, vi pratar om nattsländer, vi pratar om dagsländer och så pratar vi harkrankar. Mm. Vet, harkrankar har ju egentligen aldrig stått riktigt högst upp på harrens meny, men under vissa, eller öringarnas meny, men i vissa tillfällen så smaskar de i sig de där. Mm. Och jag har ju sett det, man kan komma horder med harkrankar under vissa perioder och där de flesta är döda. Mm. Och du ser inte ett liv. Men rätt som helst kan du gå upp någon och då är det en harkrank som lever. Mm. Och jag har haft fantastiska fiske på harkrank och jag går inte utan harkrank. Men jag kanske inte har så himla många harkrankar med mig. Men jag har alltid så att det finns några modeller utav det. Det här är en harkrank som är snarlikt ungefär den du brukar göra. Men den här har Leif Holken Johansson gjort då från Hudiksvall. Och den är väldigt trevlig den här. Va? Mm. Och jag menar, Åke Bodén gjorde också harkrankar med kork. Mm. Och han ansåg inte att man behövde göra ben på den. Ja, just det. Utan det var liksom själva fasonen på kroppen och de där, den där vita som flurar upp det kan ju tolkas både som ben och som vingar. Så den går jag inte utan. Jag ska komma med en annan harkrank också. Ja. Jag har börjat göra dem med grizzlyvingar bara. Och så, där är också en harkrank. De där har vi haft storfisken på. Ja. Absolut. Men jag tycker men de, det håller jag med om. Det är fantastiskt. Jag tycker man ska ha med dem, eller hur va? Mm. Sen är det så att harkranken kan faktiskt också... Kommer du på Sandåslandet den 12 juli eller där omkring, någonstans mellan 7, 12, 13 juli när fjällåsländerna kläcker. Mm. I miljarder. Då kan du fan inte sätta på en sån där imitation. Nej. Då kan en sån där plasta. Ja, precis. Det kan... för under den tiden, då kan man se hur harkrankarna liksom krälar upp på stenarna. Ja, då funkar det som en attraktor. Helt klart. Har du något mer? Nej, det är väl där, tillbaka där på nymfbiten. Och det är ju då, vi var ju lite inne på det, men jag måste ju hålla fram den gröna nattsländelarmen. Ja. Den är, hur man då än binder den, det här är en variant. Men nattsländelarver, Sandåslandet, det hör ihop. Fiskar man inte torrt, då måste man ha med nattsländelarver. Ja. Det är ju det. Med guldhuvud eller utan guldhuvud, men ner på botten. Nattsländelarv, det är fisk. Kan du dra den här skillnaden mellan pupp och larv? Ja, det kan vi göra. Ja, alltså för, ofta när vi pratar nattsländans undervattensliv så pratar vi om att vi fiskar med nattsländepuppa. Mm. Ja, ja. Skillnaden. Det är ju ett ägg som blir en larv. Och sen blir, sen blir det en puppa. Mm. Som... Den blir alltså kraftigare helt enkelt kan man säga. Ja. För puppa, så. Ja, men precis. Och det är ju också naturligtvis bra grejer att ha med sig. Ja, men det där är ju någonting som... Det är inte alltid man träffar folk som fiskar med just det där. Men med larven. Nej. Och den här kan ju alltså egentligen imitera även... Vill man vara lite ful så kan man ju säga att det kan vara även en dagsländernymf. Ja, men det kan det väl säkert vara. Och det är ju det som är genialiskt med en del flugor, att de kan imitera mycket. Mm. Nej, men det är sant. Ja, och sista, och det som jag tycker är så intressant i överkant, eller på sig, det är då det här CDC-materialet och... CDC-dagsländan. Och det där har ju du och jag snackat om hur länge som helst. Kommer du ihåg den där gången för länge sedan när vi satt på Kajtumälven? Mm. När vi inte visste vad harren tog. Och det var september och det var kallt. Mm. Och det började bli skymning. Och du satte den i kepsen i vattnet och drog en skopa. Och fick in en hel drös med jättesmå dagsländer. Kommer du ihåg det? Mm. Det var de käkade. Mm. Och då konstruerade du den här CDC-dagsländan. Mm. Och den här är ju alltså då otroligt gångbar egentligen under hela flugfiskesäsongen. Ja, ja. Och vill du göra den gul, då har du ju en gul forslända till exempel. Ja. Eller brun eller grå. Du kan ju allt från fjällåsländer till åsländer till forsländer till storströmslända. Och det är viktigt här tycker jag, det måste ju vara en smal kropp. Det får inte bli någon kraftig historia. Nej, hela poängen med det är ju att våga göra den nog tundressa. Ja, och flyter som en kork. Vågar vi oss ut på fiske med den arsenalen? Har vi bomma nå? Vi klarar oss hur länge som helst. Det känns så. Bara det var kaffe med oss. Och renkött. Ja, exakt. Inget kött, inget fiske. Nej. Ja. Ja. Då kör vi. Yes.